Miljöpolitik måste bygga på vetenskaplig grund. Vår svenska elproduktion ska fortsätta att ske koldioxidfritt. Liberaler var redan för 100 år sedan med och grundade Svenska Naturskyddsföreningen och drev frågan om inrättandet av Sveriges nationalparker. Vi har alltid värnat den biologiska mångfalden och slagits för skydd av de kvarvarande orörda älvarna. Det behövs ekonomiska styrmedel som sätter en prislapp på miljö, liksom en modern lagstiftning och en aktiv konsumentmakt. Global frihandel ska kombineras med lagstiftning och internationella överenskommelser som gör att varje transportslag bär sina egna miljökostnader. Din röst i årets val är en röst för hur framtiden ska se ut. Valet är ditt.